kvaliteten på undervisningen. Vi behöver se till att utveckla lärarrollen, att lärarna får mer tid till att möta elever. Jag tror att det är det absolut viktigaste för att vända utvecklingen med dåliga resultat och se till att få en mer likvärdig skola. Jag tror att vi måste vända den utveckling vi är inne i med dåliga resultat och allt sämre likvärdighet. Det är bra, det är viktigt för Sverige, för eleverna, men också naturligtvis för debatten om skolan. Det är en av våra viktigaste frågor. Vi är beredda att investera i skolan för att se till att vända den utveckling vi har. För lyckas vi inte få en bättre grund- och gymnasieskola, då kommer vi ha väldigt mycket svårare att bekämpa arbetslöshet, att se till att människor får friheten att välja sina egna liv. Så att det är en ytterst central fråga.